Jätterolig att köra. Väldigt rolig och faktiskt ganska enkel. Om du väl har lärt dig de tekniska systemen som du har att kunna nyttja på förarplats så är den förhållandevis enkel. Det är ju ett riktigt bra fordon, framkomlighetsmässigt jättebra. Det är ju, ja, jag kan bara vara idel lovord. Just nu känns det riktigt bra. Komforten bak för skyttetruppen, det blir på en helt annan nivå i och med att den har hjul. Och den tar sig i stort sett fram på samma ställen som de bandgående fordonen också gör, eller gjorde. Så det är väl den största, just att den kan ta sig fram nästan var som helst. Fram till dess att de första fordonen blev klara för utbildningen av Försvarsmakten på försommaren har det varit en tuff resa där FMV-projektet har arbetat mot en starkt komprimerad tidplan på grund av att upphandlingen blev överklagad. Trots detta är leveranserna nu enligt plan. Det som jag är särskilt nöjd över det är att den plan vi satte i slutet av, eller vid den här tidpunkten förra året, den har kunnat innehålla. Vi har påbörjat leveranser till Försvarsmakten i och med den här våren. Vi har samtidigt identifierat behovet av att Patria boostar upp sin produktionsorganisation. Åtgärder de har beslutat om precis före sommaren och infört under sommaren och fortsätter med. Och där ser vi redan nu tecken på att det ser mycket bra ut. Och det är jätteviktigt för oss, det är jätteviktigt för vår kund. FMVs kund Försvarsmakten har ett stort behov av den här typen av fordon. Inte minst inför den nordiska stridsgruppen som Sverige leder från 1 januari 2015. Det kommer att vara en nödvändig och efterlängtad ersättare till det här typförbandet som behöver ett bra skydd, bra förmåga att observera och bra tillgänglighet. Så det är en riktigt bra vagn som har tagit ett par snäpp upp. Kanske världens bästa i den här klassen.